Okej, nu kör jag, Oskar! Aj! Ah! Ah, hallå där allihopa! Tjenare folks! Idag ska vi ut med båten för att hitta ett klätterställe på Värmdö. Där vi kan köra DPS. Deep Water Soloing. Då startar vi båtresan med att köpa lite glass. 90 spänn! Åh, vad härligt att åka båt. Här har vi ett riktigt skepp. Disney Magic. Åh, kolla på stjärten! Långben! Det är långben! Här inne var vi och friklättrade igår. Ni kan få se en bild här. Då var vi här igen. För dubbelt så mycket packning. Det är rep, väska, väska, väska. Där stod Oskar och hoppade igår. Här kan ni se en video på det. Oskar håller på att sätta upp klätterrepet. Där uppe, Oskar! Ja, jag står mer till vänster! Åh! Nej! Kom igen, kom igen, kom igen! Nej! Kom igen, kom igen. Ja! Jag har den! Ja, alltså, Oskars plan är att jag ska få det andra repet som är där. Åh, hej! Det där ser ju inte en allmetare. Okej, jag har en idé. Kör! Oj, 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 jävlar! Perfekt träff! Så det här är ju andra änden. Nej, men va? Jag fattar ingenting! Det bara kommer ner en massa rep! Ja, nu ska vi lämna det här då. Jag som håller på att laga mat till grabbarna medan de klättrar. Ja, oh. Kalket var tappat. Jag orkar inte! Oh my god! Nej! Kila lite, stanna där. Va? Once again are we looking for that Instagram shot. Du tog det över! Han tog sig över! Massor med bilder! Då håller vi på och packar ihop. Det är bara repet som ska ner, så Erik drar upp och packar ner det. Sådär ja. Då har vi redan klart bilden, så vart den. Och här har vi köttet som vi håller på och grillar. Är det inte klart? Men det ser smarrigt ut. Det här är allt för idag va, Oskar? Ja. See you next time. Imorgon.